13.54 eh, bestämmer ekvationen för en, en linje som går igenom punkten 3 och 2 och är parallell med linjen y är lika med 2x i A y är lika med negativt x plus 7 i B y är lika med 4 i C eh, eh, okay. Parallell betyder att k är lika så har jag y är lika med kx plus m så löser jag a, a. så k är 2 okay, som ni ser där och det skulle jag gå igenom 3 eh, och 2 så har jag den här nu då jag ska använda den nu I som är 2 lika med x som är 2 också multiplicerar med 3 som är x i punkten här uppe. Om ni tittar på den. Plus m. Så har jag 6 plus m. Eller lika med 2. Jag vill inte ha 6, minus 6 där. Minus 6. Så har jag m. Är lika med negativ 4. Så min ekohund för a är i. Eller lika med 2x. Minus 4. Så löser jag bino då genom att jag sätter in där. B och K på den är negativ 1, alltså ser ni att negativ 1 X plus 7 egentligen där så K är negativ 1, det ska vara samma därför det är parallella. Då är det. Jag använder samma punkten där, 3 och 2. <coughs> så tittar vi att y som är 2 fortfarande och sen k som är negativ 1 multiplicerat med x som är 3 plus m så får jag eh, negativ 3 plus m är lika med 2 motsatsen motsatsen är lika med m är lika, m är lika med 5 så har jag y är lika med negativ x plus 5 Jag glömde ringa in där så att ni ser att det är, det är den som vi letar efter. Okej, okay. C. Jag gör så här C Då har jag K är 0 Alltså det finns ingen lutning Så ni ser, jag är lika med 4 bara så det finns ingen lutning. Då betyder det att jag kan använda fortfarande samma eh, punkten där så i är 2 eller lika med 0 som är k och sen 3 plus m 3 som är x den här är 0 så m är lika med 2 så har jag i är lika med 0x och jag skriver då plus 2 men egentligen skriver man i är lika med 2 den här som jag ville att ni skulle svara